Pegasus. V4 börjar här 14:45 och vid min sida så sitter Sören Englund. Sören, du har varit med i TV idag också. Ja, det verkar så. Ja. Det var ju Matteus och Kanal 75 gjorde ju det runt 15 oktober. De sände det idag. Hur känns det? Ja, det känns kul naturligtvis. Ja, bra. V4, hur ser den ut tycker du? Ja, det kan bli både favoriter och det går att fälla favoriterna också. På kapacitet är väl en rätt så lätt omgång, men sen är det om formen sitter där helt enkelt. Att det kan bli bra utdelning. Så summa summarum, är det en lätt omgång eller inte? Tipsmässigt är det väl ganska lätt omgång, men jag är lite rädd ändå för någon favorit att de inte kommer att göra sitt bästa idag. Hörs jag överhuvudtaget? Ja, du hörs. Gör du. V4 avdelning 1 och ett montelopp där ett mammasan får Sofia Alonsson i sadeln. Hon vinner ju överlägset mest lopp i Sverige i monté. Jag tror hon har vunnit 52 eller 53 stycken i år. Björn Goop har framgångar i monté. Är det här en tänkbar spik? Nej, det är det inte. Det är nog inte ens första hästen för mig. Vilken är första hästen då? Nej, det är ju Vejos där. Batman Evo. Den var ju ruskigt bra för Jennifer Oskarsson senast. Och nu kommer väl Jennifer ner. Hon har ju flyttat till Sundsvall förra veckan. Ja. Nu kommer hon väl ner och ska tävla med denna idag. Och det låter väldigt bra från Vejo på den hästen också. Hästen tog montédebuten på mycket bra sätt. Såg jättebra ut när hon körde sista 700-800 metrarna. Så att hängs mot sto, då går jag hellre på hingsten. Och då, det är Batman Evo som gäller för mig. Det är första hästen, mammasan andra. Och sen har jag kvar en liten markering på nummer 5. Starfish and Coffee. På grund av att jag hade så otroligt uppsnack på den inför senaste starten. Då den hade ett dåligt läge och inte hann fram till bara Klamark. Nej. Så att jag säger att det kan vara tre hästar. Sen tycker jag att Albatross gör en intressant start. Men jag tror inte riktigt att han hänger med idag. Men vi får se. Det kan vara en tänkbar fidus också. Eller outsider liksom Caddy June om den får det att stämma. Mm. Lagom svårt lopp. Bra snack på Batman Evo nummer 2. Jag pratade med Jennifer Oskarsson efter värmningen. Hon sa att värmningen idag var bättre än den senaste värmningen. Hon vann alltså. Så klara plus på Batman Evo. V4 avdelning 2, det är ett lopp där vi har 7 Irvin som i alla fall min favorit. Är det din favorit? Ja, alltså det är en jättebra häst. Jag har satt upp i mina anteckningar att den vinner V75 inom kort. Men jag drar tillbaks och där bortom anteckningarna lite efter starten på Axvalla senast. Det var inte bra. Och du vet ju hur en kusk gör som har vunnit när de kommer in i vinnarcirkeln. Ofta hyllar de ju hästen, var jättebra, var en lätt vinst. Men det var egentligen bara negativt från Carl-Johan Jeppsson som tryckte att hästen helt enkelt kändes dålig när han vann på Axvall. Och vi som var där, vi såg att den travade inte bra till slut. Det var tveksamt och den hade till och med, den vann turmässigt på det viset att det var en omstart som räddade honom där han galopperade bort sig vildsint. Men startar den om den är dålig tror du? Nej, alltså Christer S.A. Karlsson är ju mycket idog och bra tränare, så det är klart att han vet att han är skaplig idag, men ändå är det där intrycket genom mål senast, det måste man nästan ta med sig om man jobbar någorlunda aktivt med travet. Och värmningen var lugn idag, fick inte mycket ut av det, men jag får inte de där jätteplussarna på den. Den ska egentligen vara storfavorit och svårslagen, men jag vill gärna fälla den idag med tanke på hur den såg ut senast. Vad fäller vi den med då? Ja, det är ju nummer 8 där, Wordfeud. Som spel på mobilen. Gjorde till, ja. Som gick till ledningen via en hård speed på första långsidan senast på Bjerke. Fick ge sig lite till slut. Var inte jättebra, man hade ju ett långt uppehåll innan det. Och jag tror att Björn har den rätt så bra idag. Den är sämre än Irvin. En bra Irvin är överlägsen i loppet, men som sagt, jag vill ha bort den storfavoriten. För det går att motivera varför man garderar den. Jag hörde också på Vejo att han var klart intresserad av Novell Madeleine som han tyckte hade varit riktigt fin i sista jobbet. Men det är ju en klart sämre häst än de andra två. Absolut. Jag har ju sagt att Irvin ska egentligen vara en V75-vinnare. Men jag sätter frågetecken för dagsformen lik förbaskat. Och det är där man kan göra sig lite pengar om man har den där fingertoppskänslan och kan avgöra om de är bra. Den är inte, den kan vinna men den kommer inte att vara som bäst.
Så nu ska vi ha fingertoppkänsla alltså? Absolut. Ja, V4 avdelning 3 är ett treåringslopp för ston. Det här är ett bra lopp. Kenneth Haugstad kör nummer 12, I'm a Believer. Ja du Englund, vad säger du om det här loppet? Det är ju ett rätt så svårt lopp för treåriga ston som är ju ganska orutinerade. Nunna Björn Goop där, ja, det känns väl som den är lite huvudet högre. Det är ungefär som Örvin, den borde egentligen vinna, men det där borde vinna, det är faktiskt lite svårt att vinna på just de tankarna. Det är många som tror att det är jättelätt om de har en borde vinnare i loppet, men det är ofta de som förlorar. Så för mig är det en uväst och så tar man alla emot, men jag förstår att många förstår inte det spelsättet riktigt, men ja. Har du någon som du vill varna lite för då? Ja, jag hade ju bra uppsnack på nummer 4, Star och Little Angel senast. Då kom den bort direkt och var egentligen aldrig med i loppet. Fin inför starten, bra värmning. Så att jag är lite lagom inne på att den kan vara en outsider. Men värsta motståndet är nog nummer 8, New Emotion. Som avslutar 11 sista 7 senast. Och då är vi uppe i lite V75-klass när de går sådana långsidor till slut. Eller avslutningar till slut. Mm. Så jag säger 5 före 8 och Fidusen nummer 4. Sen kör man väl precis vilken man vill ytterligare. Alla kan vinna loppet. Mm. Vi knyter ihop säcken i V4 avdelning 4 som är lördagsloppet. 2640 meter och voltstart. Då brukar man ju tänka att springspår är bra. Det har ju Peter Unterstein med 7 Padron Kloster som vann senast. Ja, vad ger han för möjligheter idag? Ja, det är inte min första häst, inte min andra häst heller. Men vilken är din första häst då? Det är ju nummer 15, Gomes, som ju är en mycket lovande häst. Där är jag helt säker på att det är en kommande V75-vinnare. Den är jättebra, men den har ett lurigt läge på det viset att den har väldigt många runda. Så att det är lite grann var den hamnar. Men jag tror den hamnar ungefär i tredje, kanske fjärde utvändigt. Och det bör vara en vinnarposition, för att den är bättre än de andra. Stark häst till slut. Så men hur är det att spika hästar från 20 meters tillägg och så här då? Ja, alltså är den bra och tål att gå i spåren, så är det inga konstigheter alls. Men, och den är en klass bättre än de andra minst. Det är nära 2 klasser bättre än de andra. Men vi får se om till exempel nummer 2 och Manflax, som där låter riktigt bra på inför det här loppet, har ju vunnit på tidigare, vinner ungefär varannan gång och den förlorar senast, då är det liksom egentligen en etta som hänger i luften här, men den håller inte undan för en Gomes från rätt position. Det gör den inte. Men sen har du ju Padron Kloster med Peter Untersteiner som ju vinner väldigt, väldigt många lopp, så på ren säkerhet är väl den med som tredje häst. Men jag ger den ingen jättestor chans. Bästa spiken på V4? Ja, jag säger väl nästan Gomes, för jag vill fälla Örvin om det går. Det är jag inte säker på det. För att löper den på topp så är den V75-vinnare inom kort. Så bra är den. Men det är det, jag säger fingertoppkänslan säger att man ska gardera idag. På grund av Axvallaloppet senast. Gardera Örvin i V4 avdelning 2 alltså. Sören?